Deixa eu te ver, tem que me checar. Tá mesmo que lhe aqui nesse rabo de rechão. A branca tem que lhe aqui nesse rechão. É, dedo. Lá. Olha, olha. Está a brincar tudo.
Ahora te escribí este, ¿no? Te voy a dudar.
Kiss,
vedi qua proprio. Kadar bir yine. Karamaşko. Bien.
you. Vi äter alltså blir med. Upp i och vi har om ett gång.
da Juno. Ah,
Aku mata kerdang je. Dalu. Ustaz dia. Alah. C'est des bosses, c'est une merde. Jag vet att man skulle säga det igen. Det är ditt barn. Men skjuter jag. Jag ser så. Det är inte det man blir så mycket. Alla. Jag ser det med alla. Yeah.
Yeah.